God morgon hörni. Jag har köpt massa hudvård och den dagkrämen med SPF gör typ att jag får liksom en vit hinna i ansiktet, which I don't like. Jag har gjort lite frukost. Alltså det här är så enkelt men det bästa jag vet. En dille på knäckebröd, smör, ost och gurka. Alltså det är en kombination som bara hits the spot. Och massa kaffe då. Oj, vilket mörkt moln. Jag har liksom mentalt laddat upp för att gå ut och jogga. Jag skulle springa Stockholms halvmaraton, alltså igår när ni ser det här, lördag. Men jag körde mitt första träningspass igår på typ hela sommaren. Jag hade ju den här CrossFit-tävlingen och sen sprang jag en mil. Men det är de enda 2 träningspassen som har skett den här sommaren. Utöver det har jag bara varit sjuk och festat med genom hela sommaren. Så jag är liksom så ur form. Mina lungor har kanske 20% av sin kapacitet. Alltså jag skulle träna grupppass igår och kände som att någon ströp mina lungor. Så nu är det bara att börja om helt enkelt med den här konditionen. Så vi ska ut på lite joggingrunda har jag tänkt. Kanske. Vi får se. Jag längtar tills det är liksom mer på rutin. För nu är det alltså det är sån jävla ansats att bara ge sig ut. Alltså jag måste inte springa långt men ändå. Jag ska i alla fall äta upp mina knäckebröd och se om jag hittar motivation och inspiration. Jag glömde säga, jag ska inte springa Stockholms halvmaraton. Det var budskapet. Jag kommer förstöra min kropp om jag springer ett halvmaraton så här otränad. Jag tror inte mina lungor ens hade klarat det. Helt ärligt. Så jag ska ge bort min plats har jag tänkt. Vilket är jävligt synd. Men jag är också inte asledsen om jag ska vara ärlig. Jag vet att jag klarar Göteborgs halvmaraton. Då känns det typ okej. Jag älskar frukost. Det här är grekisk yoghurt, granola och lite russin. Jag älskar russin. Alltså russin, vi pratar alldeles för lite om russin. Och blåbär. Jag tror realistiskt sett att det kanske blir en promenad. Vet du vad? I det här rummet är allt tillåtet. Jag känner också så faktiskt. Men hur mår du där borta? Du sa att det var ett åskmoln. Jag har vaknat. Jag vet inte om det är PMS eller om det är att jag bara är helt slut. Men jag också vill prata om p-stav. Jag har ju p-stav. Okej hörni, jag har prokrastinerat i en halvtimme. Legat på sängen med träningskläder och skor på. Jag vill inte. Men nu har jag sagt till mig själv att 5 kilometer, det kan vi klara av. Det kan vi faktiskt lösa. Jag ska bara sätta upp mitt hår. Jag hoppas typ att det börjar regna helt ärligt. Det ser lite mörkt ut. Men det hade varit skönt. Jag är sån som gillar att springa när det regnar. Riktigt dramatisk. Jag hade möte med Klara. Och vi käkade på Balzac som är precis bredvid oss här där vi bor. Alltså det är verkligen lyx att bo grannar med Klara och John och Ivy. Men nu har jag jobbat hemma, haft några möten och ska på ett event. Jag kan säga att förr i tiden så gick jag på massa events. Alltså det var typ så jag lärde känna folk i den här stan. För jag flyttade hit utan att känna någon. Alltså jag var typ bekant med Linnea och Bianca men kände ingen annan. Och då gick jag på massa events och så lärde jag känna massa människor och nu har jag massa vänner i den här stan, vilket är jätteknäppt. Men, eller det är inte knäppt att jag har vänner, det är knäppt hur det går från att inte känna någon och sen så plötsligt har jag värsta, alltså de finaste vännerna. Anyway, det jag tänkte säga var att jag går sällan på events. För att mitt sociala batteri är fragile. För att jag ska liksom orka träffa vänner så sparar jag liksom på mitt sociala batteri och prioriterar mina vänner. Men nu spelar Joel på ett Maria Nila event som är alltså 10 minuter från där jag bor. Så jag tänker jag traskar dit, stöttar honom. Jag bär A-Design, reklam för A-Design. Och ja, det är sommarkväll. Kanske att jag och min flickvän går och kollar på konsert som är på Trädgården ikväll. Ni får helt enkelt följa med. Det är sjukt hur Lärkstan, som det heter, här i Stockholm. Ni som varit här vet vad jag pratar om. Det är som en egen liten, alltså inte London typ. Det är så fina lägenheter här. Ja, man måste fan vara modig för att våga vlogga. Alltså det är så jävla pinsamt.
morgonen. 07.56 och jag är sen. Vi ska gå och träna på Ignite. Du sa vi. Du ska gå på Vi? Vi ska gå och träna på Ignite som jag går på varje onsdag och varje fredag. Så är det pass 8 på morgonen. Vi är också sen varje onsdag och varje fredag. Och det är inte mitt fel, det är inte mitt fel. Idag släpps min macka. Jag har fått äran att skapa min egna macka på ett ställe som jag har väldigt svårt att uttala. Och jag blev rättad. Shikatse? Du wouldn't know. I alla fall ett nyöppnat ställe som ligger på Drottninggatan. Som också kommer öppna massa. De kommer öppna på Söder bland annat. Och här vid Stureplan. Anyway, jag har en alldeles egen macka där månaden ut. Och det släpps idag. Så att nu ska jag träna, sen ska jag hem och fixa mig. Och sen ska vi käka lunch. Den mackan är helt, att den är galen. Den är faktiskt galen. Och jag älskar mackor så jag tycker mig ha ett bra omdöme. Så gå dit och käka min macka och skriv ner till mig vad ni tyckte. Den är inte vegetarisk by the way. Alltså jag är så jävla glad över att vara igång med träningen än. Jag tror inte ni förstår hur bra det känns. Men, så jag ska möta min bror klockan 12 med hans kollega. Så ska de få smaka på min macka. Och sen kommer tjejerna och kanske Amani. Och de ska också få smaka på min macka. Och det här är klockan 1 tror jag. Så jag kommer bara hänga kvar där. Och få allas reaktioner tycker jag. First impression of my sandwich. Men om ni är sugna på att smaka här så finns ju den kvar hela månaden. Så dit och smaka. Jag älskar mackor. Alltså mackor är det finaste vi har. Så att jag har fått äran att göra min egna macka på det bästa brödet. Alltså det är en dröm. Okej, jag ska hitta en outfit och så återkommer jag. Jag gör alltid dubbelknut av mina sneakers. Alltså att jag knyter dubbelt. Det spelar liksom ingen roll vilka skor. Okej, då drar vi. Här har vi damerna och Todd. Och de har alla godkänt mackan. Det här är så mysigt. Kom till Drottninggatan 102 och smaka på min macka. Den är sinnessjuk. Nej men menar... Så lång. Men är de vakna på Nu ska Felicia styra upp mitt liv. I vår relation så är Felicia den som är strukturerad. Jag och inte jag. Så att nu har jag har blivit introducerad till något som heter Notion. Som Felicia jobbar med, som Flippa jobbar med, som Ida jobbar med. Som är liksom basically att bara ha koll på allt man gör. Så att, och jag är så oteknisk. Så nu har jag tvingat dig att dricka kaffe med mig och gå igenom. Och det är egentligen superenkelt, men... Och det säger ganska mycket om mig. Ja. Så nu ska vi i alla fall dricka kaffe och så ska vi gå igenom där. Det kommer gå fort, jag tror jag kommer fatta. Så jag har lagt en New York-bakgrund här. Gillar, älskar. Nu har jag bokat in mig på... Hur lång massage är det? Nu är jag sen. 40 minuter. Okej. Så vi ska knåda framförallt min nacke. Som är liksom konstant spänd. Vilket jag tror är från surfingen men också datorjobb. Så nu ska jag få en lyx 40 minuters knåd. Hur ser jag ut? Alltså jag är helt förstörd. Efter den här massagen. Alltså massagen var otrolig. Men alltså hörni, jag är så spänd i nacke och liksom huvud. Alltså nu har jag haft så mycket stress att det sätter sig i hela min nackdel. Min nacke. Och det har knådats och nu känner jag mig lite illamående och yr typ. Men om en halvtimme ska jag gå och köra breathwork. Och jag har blivit inbjuden av en vän som lät mig bjuda in några av mina vänner. Så att Sabina, Linnea och Maja ska hänga med mig. Och vi ska testa breathwork. Och jag har gjort det innan. Men det var jättelänge sedan nu. Och det är liksom basically att du ligger ner och gör olika andningstekniker. Alltså det är väldigt meditativt och ibland kan det bli väldigt emotionellt. Eller du liksom kan få massa olika känslor och det ska bli väldigt spännande. Men Klara sa att det finns en liten tjej som vill säga godnatt. Hon ska ta en nap.
och vi ska ringa henne. Ja, det var inte jag som ringde, det förstår ju du också. Det var ju hon. Hej, hon blev älskling. Hon blev svartis idag när du såg att du hängde med Todd. Va? Oj, oj, oj. Min älskling. Ska hon sova nu för natten? Ja. Jag ska bara snacka lite först. Det var ett tag, och det fanns en period, då jag var asbra på att meditera och du vet, ha stunder av att bara andas och typ känna inåt och bara ta hand om mig själv typ. Och det känns som att jag har haft en alldeles för lång period helt utan det. Så nu ska det bli väldigt skönt, hörni, att få lite kvalitetstid en fredag kväll klockan 7. Hej! Här ska vi ligga och andas. Så mysigt. It's a new day in Stockholm City. Jag var ju på breathwork igår men jag glömde säga hur det var. Så nu ska jag berätta hur det var. Efter breathwork så satt vi i en cirkel och så fick alla liksom berätta om sin upplevelse av hela grejen. Och det var väldigt blandat. Någon hade legat och skrattat, någon hade legat och gråtit. Någon hade liksom sett sig själv som barn, liksom utifrån och typ pratat med sig själv. Alltså deras yngre jag. Alltså för mig var det typ lite kämpigt. Jag tyckte det var lite jobbigt bara. För jag blev helt, alltså den andningstekniken som vi skulle använda gjorde att jag blev helt svettig. Och hade, alltså det liksom krampade i mina händer och i min mun. Man kunde få så här T-Rex Armar. Ja, för att man krampade så mycket. Så Maja fick dem. Men då sa de att man bara skulle, liksom, man skulle inte vara rädd för det, utan man skulle bara embracea det. Så då låg man liksom där så. Och jag frågade henne, jag bara, vad tyckte du? Hon bara, jag krampade. Ja, Jag bara, men det är sjukt hur andningen är värsta grejen. Det var jag fick med mig av det. Men sen så efter det så gick jag och köpte middag som bestod av korv, vindruvor och nachos. Och sen somnade jag. som du kan. Det är chips, nacho-chips är väl chips eller? Nacho, men om det heter nacho-chips då är det ju ett bevis på att det är inte OLV, det är inte riktiga chips, det är nachos. Men, chips måste väl inte vara märket OLV för att det ska få vara chips? Nej men Estrella och alla, men det är inte det jag säger. Jag säger nachos är inte chips, jag är fan betta min heder. Nachos är chips. Nej. Det är majschips. Nej, det är tillägg till taco. Det har inte ens ett eget namn. Det är bara tacos plus en. Fy fan vad taskigt. Jag gillar nacho-chips mer än vanliga, alltså potatischips. Men det är ett helt annat samtalsämne. För att nu är det en ny morgon. Jag somnade till Forrest Gump och Amanda låg och grät. Det behöver du inte. Det här är safe space. Alltså, nej. Här är det okej att gråta. Ja, men vi gråter hej vilt. Men i försvar så är den faktiskt väldigt sorglig. Otroligt fin. Du älskar den filmen. Jag sov. Och sen så vaknade vi klockan 8:30. Och jag har velat ha lillebrors ostfralla sen vi vaknade. Klockan är nu 10:43. Är du sugen? Alltså jag är inte alls sugen. Du måste lösa det. Ja, men vi åker dit om du vill. I den här relationen så är jag som har aptit. Det säger bara det. Alltså jag lider mellan varje måltid. För att det är på mitt initiativ som jag äter. Oj, en till bebis. Det är någonting. Jag har bebisfeber. Men de är överallt. De är faktiskt det. Vi ska till lillebrors. Där ska vi äta en ostmacka. Och det är inte vilken ostmacka som helst. Det är den fluffigaste frallan. Alltså som är liksom bara som luft egentligen. Men när man äter den så är den så saftig. Och så har du liksom salt, ostskiva där med. Alltså det är så bra. Nu måste dit och äta. Och sen ska jag på... Vad säger jag? Nej. Ska du avslöja det nu? Nej. Jag tror jag... Du är ganska dålig på att Ja, hålla... jag tänkte precis säga det. Men du har hållit... Alltså, du har hållit hemligheten i flera dagar. Du behöver inte outa den nu när vi är så nära final. Ja, men jag vet mina folk.
Men vill du berätta så får du berätta. Det är ju din överraskning. Jag kan ju inte bestämma. Nej men jag står på, jag håller med. Du står på dig. Tänkte jag tänkte. Amani har sagt att jag ska boka av lördag och söndag för att hon har något planerat. Och jag vet inte vad. Jag ska packa med en klänning. Inte för att jag har något med överraskningen att göra. Det vill bara att jag ska ha en klänning. Okej, så jag håller uppdaterade. Vi ska i alla fall käka frukost. Klockan är 11 på morgonen och jag har så mycket. Det är alltså en lång kö utanför Lillebrors bageri. Frågan är om vi orkar vänta på det. Men det är alltså, nu har jag tänkt på den här mackan i alltså 3 timmar. Alltså om ni kollar den här kön. Där vid den beiga markisen är Lillebrors. Och kön går hela vägen bort dit. Och där har hon satt sig. Du har inte ens börjat köa. Change of plans. Om man vägrar köa. Det finns några få ställen som vi alltid går till. Vi har liksom en lista. Återkommande lista. Det roliga är att alltså jag har mina specifika ställen som jag alltid går till. Och jag har rekryterat dig till det. Men att jag inte har någon egen åsikt om någonting någonsin. Allt är bara dina. Nej. Utan mer att vad kul, du var kritisk till att bara ha 5 ställen att gå till. Men turns out that's where we always go. Okej, så det är Lillebrors bageri. Men dit gick inte du innan. Nej, det var när vi var bada med Joel som jag när vi fick upp ögonen för det. Men har du varit där innan? Ja. Nej. Okej, vi Lillebrors för ostfralla. Eller exakt allt annat som finns där också. Vi har, vad heter stället på Söder för iskaffe? Jag kommer inte ihåg. Okej, jag klipper in. Det här är stället för iskaffe. Frankfurt på Kungsholmen för bagels. Alltså, vi har A Bowl för att käka lunch. Deras kycklingbowl är det sjukaste man kan äta. Gillar också Omaima och deras kycklingbowl. Inte lika bra men ändå bra liksom. Sen har vi skålen. Viktig. Det är mest du. Det har jag ätit en gång med dig. Typ en av våra första dejter. Minns det. Ja. Det var lite nervigt. Var du nervös då? Lite. När slutade du vara nervös? Jag insåg att du var lika töntig som jag. Jag var aldrig mata dig. Kommer jag aldrig mata dig någonsin? I work perfectly fine to do it myself, thank you. Men du som ska på den här bilen. Såg du något flög? Ja, vad var det? Var det blick och liv? Nej. Men smart! Inte än. Jag är så rolig. Nu vi väntar på Amanings bästis. Som vi älskar. Som ska med oss. Så nu är det ytterligare en delay till varför jag... Kommer du? Jag kommer. Men vad snabb. Vi är så jävla hungriga. Okej, hela. Så du äter? Det var så god. Okej, nu är jag hemma och Amani är och springer ärenden som jag inte får veta något om. Men jag tänkte passa på att be mig ut och springa lite medan jag har några timmar att döda. Klockan är 4:15, det är strålande sol och jag har absolut inga ursäkter. Så jag slänger på mig träningskläder och sen ska vi bege oss ut. Men jag tänker att jag avslutar vloggen här. Jag vet inte om jag vloggar vad det nu är vi ska hitta på. Eller om jag vill ha det för mig själv. Vi får se. Men det får bli en cliffhanger i alla fall. Så hörs vi mer i nästa vlogg. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Jag älskar er. Glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi i nästa video. Och kanske att ni får följa med på vad det nu är vi ska på. Vi får se.